har all makt. Löfterna gäller mig. Så lita på det som du sagt. Du är trofast, du sviker aldrig. Ditt ord står fast, du har all makt. Löfterna gäller mig. Jag litar på det som du sagt. Du är trofast, du sviker aldrig. Ditt ord står fast, du har all makt. Alla livets omständigheter.
sett vad du kan göra. Vi har upplevt dig, vi har sett dig Gud. Och du är god. Du är god. God. Oh, oh, oh. Du är. Worthy, worthy is your name.
exalted now in the heavens, as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens, as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens, as your glory fills this place. You alone deserve our praise.
för din nåd ska aldrig svika. Alla dagar är jag buren i din hand. Från den stunden när jag vaknar tills jag lägger mig igen vill jag sjunga om din godhet, min Gud. Du har alltid varit trofast. Du har alltid varit god, så
Amen. Tack Jesus. Halleluja. Gud är så god, det är så underbart att få till vid honom. Verkligen, verkligen härligt. Du kan få sätta dig ner. Vi ska ta en liten titt på storbildsskärmarna, så har vi några trevliga, intressanta bilder från Asien. Så jag befinner mig just nu i nordöstra Indien. Det är så speciellt att vara här, det är ett te-distrikt. Så runt omkring här finns teodlingar. Och så alldeles bakom mig här så har vi gränsfloden och bron över till Nepal. Och varför är vi här då? Jo, vi har ju ett uppdrag, och det är att utrusta Guds folk med hans trosord. Visa dem vilka andliga vapen de har. Lära dem att använda dem. Och också sända ut dem i segerrik strid för Herren. Och det här har vi gjort i Indien under många, många år. Vi har faktiskt haft 5000 elever på våra bibelskolor. Och nu strax så startar vi ett nytt läsår. Så det är så härligt. Och varför står jag då här på gränsen till Nepal? Jo, faktiskt, vi har ett antal Livets ordförsamlingar här inne. Och deras elever, eller deras medlemmar snarare, vill vi undervisa nu i höst på våra bibelskolor. Vi kommer ha en bibelskola alldeles här i närheten här i Indien. Och det är så strategiskt placerat här nämligen. Vi har Nepal här, så har vi kanske 2 timmar bort till Bhutan, och så har vi 1 timme till Bangladesh. Så vi ser verkligen fram emot det här hösten med ett antal bibelskolor på olika platser i Indien här, men som också når in i grannländerna. Det är så fascinerande. Och en bibelskola, vad gör den? Jo, den förvandlar en människas liv. Och den människan kan också beröra sin familj. Och vi ser hur troende stärks, hur de reses upp, hur de blir ledare i församlingar i Guds rike, och också med att starta nya församlingar. Och det ser vi verkligen fram emot, att resa upp nya arbetare i höst. Jesus, han bad ju nämligen så här. Han sa att skörden är stor, men arbetarna är få. Be därför skördens herre att han sänder ut arbetare till sin skörd. Men innan de kan sändas ut så behöver de ju tränas och utrustas. Och det är därför vi har bibelskolor. Och det är därför vi ser fram emot att här och på andra ställen här i närheten i Indien ha bibelskolor som rustar arbetare för Indien, men också för Nepal, för Bhutan och för Bangladesh. Låt oss göra detta tillsammans. Visst är det fantastiskt att vi kan göra det här. Gud välsigne dig. Ja, alltså jag blir ju ganska mosig på insidan när jag ser de här bilderna. Indien är ju så ett härligt land. Är det någon som har varit i Indien? Wow, det var ganska många. Hur många vill åka dit igen? Hur många tycker att de som inte åkt dit har missat något? Precis. Alltså Indien är så speciellt. Det är ju inte som Sverige, va? Det är väldigt annorlunda än Sverige. Och du kanske inte kom från Sverige, men det är väldigt olika den här delen av världen. Och det är inte bara ett härligt land, det är också ett väldigt härligt land med härliga troende. Du såg ju bilderna här, jag ska säga, var ju här hos de här vännerna just på den här platsen här för inte så länge sedan. Vilken hunger! Och faktiskt som jag talade till dem i helgen, hade en online session med dem också. Det är så härligt att ha den här kontakten, och de är så tacksamma och de är hungriga. Och vi tycker det ska bli fruktansvärt roligt att få starta en bibelskola på den här platsen. Det kommer vi göra på andra ställen också. Jag kommer återkomma till det också här då. Men vet du att Indien nästa år kommer att bli världens största land? De kör om Kina. Kina börjar tappa fart och gå ner lite, och det kanske är faktiskt bra. Och nu så kör Indien om nästa år troligtvis och blir världens största land. Och kan du tänka dig hur många indier det går på en svensk? Du behöver inte försöka räkna, men det är i alla fall 1000. Ganska precis faktiskt, 1000 indier på en svensk. Så att, vad ska vi göra åt det då? Det låter som en stor skörd, eller hur? Och därför ber vi om skördarbetare. Indiska skördarbetare. Inhemska skördarbetare. Och det är därför vi gör de här bibelskolorna. Och jag ska inte alls tala långt, jag ska tala väldigt, väldigt kort nu. Det som är klart så här långt är att vi startar 3 fysiska huvudbaser så att säga, där vi har konstant levande lärare som står. Sen har vi ett antal, idag 4 stycken. Det kommer bli fler troligtvis, online-campusar på olika ställen. Och det är klart så här långt. Sen så hoppas vi på att vi faktiskt ska kunna få till upp till 3 till. Och lyckas vi med det, då är vi uppe i 10 bibelskolor här under det här kommande läsåret. Varför du kanske säger, det låter ju väldigt ovisst. Ja, det är inte så ovisst egentligen. Därför att en del av de här skolorna startar efter nyår. Det är därför vi inte står här.
Och hoppas verkligen också att det lugnar ner sig med covid. Bhutan är ju ett stängt land och de är väldigt försiktiga med sånt här. Men vårt mål är ju också faktiskt kunna ta ut elever därifrån och ha logement-elever. Så att det här är otroligt, otroligt spännande. Och så tänker du och säger, ja men det är ju så långt borta. Ja, det är precis, det är jättelångt borta. Men i den här kollekten så kommer du så nära. Det är nämligen kollekt för Indien om du inte har läst ut det redan. Jag glömde säga det förut. Och du kanske säger, ja det är långt borta, jag har varit där och jag åker gärna dit igen. Men liksom, vad råd är på? Ja men vi är ju där hela tiden. Och om vi multiplicerar oss in i lokala, inhemska arbetare så har vi människor som bor där år ut och år in. Och kan vi hjälpa dem att få tag på det här, att få liksom ge sina liv till Herren, bli rustade och tränade och börja sträckas ut mot sitt eget folk, så kan vi se fantastiska saker hända. Det här är mirakelland, det händer så mycket mirakler. Det finns en sån ande i längtan och Jesus vill kliva rakt in i människors liv. Och vad kostar det då att driva en bibelskola? Jag kan säga så här, mellan 200 till 250 kronor för en elev per månad. Det kan skilja lite från plats till plats, i genomsnitt. Och då tänker jag så här, det är ju liksom, ibland går man ju ut, det gör man ganska ofta, man tar en dagens lunch, det kostar 125 spänn idag, eller hur? Kan man ta två sådana där dagens i månaden, så har man sett till att en indier får gå i en bibelskola en hel månad. Då kan man göra flera månader. Och då tänker jag, det är inte egentligen så jättemånga dagens rätter egentligen som man behöver liksom stoppa in i det här för att en indier ska kunna gå ett helt bibelskoleår. Och det är ju mellan dig och Herren just nu, och du bara ge precis där du vill, känner i ditt hjärta, du vill ge. Men jag vill bara uppmuntra dig. Det är ju alltså en dagens, den betalar man nu och så har man glömt bort den några timmar. Men det här är ju en investering in i evigheten, investeringar i människors liv och i församlingen i Indien. Så låt oss verkligen bara sträcka våra hjärtan. Kan vi inte bara öppna våra hjärtan för det här väldigt härliga, tjusiga folket här och bara, ska säga, ge lite av det som är vårt här och så kan vi hjälpa dem på traven att nå sitt folk där. Ska vi inte göra det? Låt oss be tillsammans. Fader, vi bara tacka dig för det här så dyrbara folken i detta dyrbara land, Herre. Och vi bara tackar dig för att du har kallat oss dit och att vi kallar det tillsammans. Och vi bara ber dig just nu, Herre, att det vi sänder från den här platsen får betyda förvandlade liv på olika platser i Indien. Det ber vi om i Jesu namn. Det stora, eller så sa jag, det lilla är stort när Gud är i det. Och vi bara tackar dig när vi kan sända våra medel till de här eleverna här. Så bara ber vi att du ska göra underverk i deras liv i Jesu namn. Och allt folket sa det. Amen. Och man kan ju ge på olika sätt. Till att börja med, om du inte har kontanterna med dig som du skulle ge. Du kanske inte är så många som använder kontanter nu för tiden. Men skulle du vilja ge en löftesgåva så kan du göra det. Du kan också ge via Swish och Vips och hemsidan och så vidare. Så att om du vill ge till kollekten från ditt kort eller ge en löftesgåva, så kan du bara räcka upp din hand just nu. Och så kommer det mötesvärdar och där kan du ju fylla i din löftesgåva, så kan du ju betala in den inom kanske en månad eller liknande, så är det värt jättemycket. Du kan också ge via ditt kort på de här, så du kan du fylla i dina uppgifter på det sättet. Annars går ju Swish jättebra om du har sånt abonnemang, eller om du är norsk så har vi Vips, och jag tror det kommer upp här bakom mig här också. Så. Och du som är med på online, det är jättemånga som är med och följer också online. Och du kan också vara med. Tänk att du kan sända dina gåvor också till det indiska folket. Och det kan du göra genom att klicka på ge en gåva, så kan du vara med i den här kollekten också. Och sen alldeles strax så kommer det också komma kollekthinkar här. Så vi kan ge på väldigt många sätt och vill ju på alla sätt så får du göra det. Men det kommer kollekthinkar som sagt alldeles strax. Och det kan du då ge dina lappar eller ge kontanter. Och sen så går det också, finns det till sist också gåvostationer vid utgångarna om du skulle vilja göra det efter mötet. Om du kom på att du skulle vilja ge lite till så går det bra också då. Gud välsigne dig. Tack så mycket för att du står med i det här. Låt oss göra det här tillsammans. Och sen när vi har tagit upp den här kollekten så händer det fortsatt lite mer här uppe på scenen. Gud välsigne dig. Thank you.
Livets ord är en lokal församling som brinner för global mission. Vår kallelse är att utrusta Guds folk med hans trosord. Vi tror på att mobilisera Kristi kropp för att nå till jordens yttersta gräns. Det kan vi göra genom det partnerskap vi har med våra trogna månadsgivare. Vi tror att nyckeln till framgång är att investera varje gåva med ett långsiktigt perspektiv. Genom att starta bibelskolor, plantera församlingar, ledarskapsträning och humanitärt arbete. När du är en månadsgivare möjliggör du förändring som består. Möjligheten att förändra världen är tillgänglig för var och en av oss idag. Tänk dig vad vi kan göra tillsammans i den heliga andes kraft. I Afghanistan har vi arbetat sedan 2002. Vi har sett tusentals människor få hjälp genom humanitärt arbete. Hundratals människor blir frälsta och Guds kraft radikalt förändrar liv för alltid. Just nu kan vi, tack vare månadsgivare, ge hjälp till familjer i nöd och fortsätta skicka in missionärer till landet. Bli månadsgivare idag och låt oss ha tro för det omöjliga. Dear church. Kära församling. My name is Willem Anister and I work here as a missions coordinator here in the church. Jag heter Willem Anister och jobbar här som missionskoordinator i församlingen. And I would just like to say thank you. Och jag skulle bara vilja säga tack. Thank you for all the faithful monthly givers. Tack för alla månatliga gåvor som trofast ger. You are the fuel of this work. Du är bränslet i det här arbetet. The backbone what we are doing. Ryggraden i det vi gör. And as you saw in this trailer. Och som ni såg i trailern här. That one of the places that we are working in is in Afghanistan. Så en av de platser som vi jobbar på, Afghanistan. And even if Afghanistan is not so much in the news right now. Och även om Afghanistan inte syns så mycket på nyheterna nu. Unfortunately, I have to inform you. Så måste jag tyvärr säga. That it's going worse. Att det blir bara sämre. It's really not getting any better. Det blir verkligen inte bättre. People haven't received their salaries for a very long time. Människor har inte fått sin lön på jättelänge. It's very hard to find food. Jättesvårt att få mat. Women cannot study. Kvinnor kan inte studera. They cannot work. De kan inte arbeta. They need to just stay in home with burkas. De måste bara stanna hemma med burka. That's the situation today. Det är situationen idag. Now we've been able to help a lot of different families all the time now. Vi har kunnat hjälpa många familjer under hela den här tiden. We are sending help in every month. Vi sänder stöd varje månad. We have missionaries that have multiple visas to go in. Vi har missionärer som får visa så de kan komma in många gånger. They can go in and, you know, minister to people. De kan åka in där och betjäna människor. Take the aid into the nation. Ta hjälpen in i nationen. Pray. Be. And give hope for the nation. Och ge hopp till nationen. And you know, I remember when we lived with my wife in Afghanistan. Och jag kommer ihåg när vi bodde, jag och min fru, i Afghanistan. And we went through very difficult things. Och vi gick igenom så svåra tider. Our best friend was killed by Taliban. Vår bästa vän dödades av talibaner. We ourselves received a lot of death threats. Vi fick själva dödshot. But in the middle of all these things. Men mitt i allt det här. We could feel how we have a church backing us. Så kunde vi känna hur vi hade en kyrka som backade upp oss. There is a church. Finns en kyrka. That is praying and giving. Som ber och ger. Standing together with us. Som står tillsammans med oss. And that is exactly what a monthly giver is. Och det är exakt vad en månadsgivare är. That together with our prayers. Att tillsammans med våra böner. And with our giving. Och med vårt givande. We are standing together for someone else. Så står vi tillsammans för någon annan. That we do this work together. Att vi gör det här arbetet tillsammans. And I would like to encourage you today. Och jag skulle vilja uppmuntra dig idag. Connect with our missions work. Koppla ihop med vårt missionsarbete. Let's do this together. Låt oss göra det här tillsammans. For example, in India or in Afghanistan. Till exempel i Indien eller Afghanistan. One new thing that is happening right now. Ett ny sak som händer just nu. Is that, you know, when Taliban came into power last August, one year ago. Om ni kommer ihåg när talibanerna kom in förra
förra augusti. All the, you know, a lot of Afghans had to flee and they went to different countries. Så var det många afghaner som flydde till olika länder. Many fled to Tajikistan, which is the country north from Afghanistan. Många flydde till Tajikistan, vilket är norr om Afghanistan. And today there is a city by the border in Tajikistan side. Och idag finns det en stad i Tajikistan, precis vid gränsen. That has 15,000 Afghans in it. Som har 15,000 afghaner. 15,000 Afghans. 15,000 afghaner. And today. Och idag. In a connection to our Tajik church. I koppling med vår tajikiska kyrka. We have a missionary couple living in that city. Så har vi ett missionärspar som bor i den staden. Working with Muslims. Som arbetar med muslimer. Preaching the gospel. Som delar evangeliet. Helping them with different things. Hjälper dem med olika saker. And that is what we are part of. Och det är vi en del av. When we are monthly givers. När vi är månadsgivare. Our giving goes into this. Går vårt givande till det. And I would like to really encourage you. Och jag vill verkligen uppmuntra er. I know that many of you. Jag vet att många här have been partners or monthly givers. Har varit partner eller månadsgivare. Maybe you have not been so active the last years. Du kanske inte varit så aktiv de senaste åren. Could you activate yourself again? Kan du aktivera dig själv igen? We need one another more today than before. Vi behöver varandra mer idag än förut. Maybe you want to become one. Du kanske vill bli en. And it's very simple. Och det är väldigt enkelt. You can lift your hand. Du kan lyfta din hand. And you will receive this kind of paper. Så kommer du få den här lappen. And you can just sign up here. Och där kan du skriva upp dig. And when you go out, you can put them into the collect box by the doors. Och när du går ut så kan du lägga dem i collectboxen som är vid dörrarna. You can also do it through our app. Du kan också göra det i våran app. The conference app there, you click on the right side and then there is a, you know, become a monthly giver. I konferensappen uppe till höger där så kan man klicka och så står det bli en månadsgivare. Or you can do it also online. Eller så kan du göra det online. And if you are watching online, then you can join us as well. Och om du tittar online så kan du vara med också. You can go to our website. Du kan gå till vår hemsida. livetsord.se/believe. livetsord.se/believe. And become part of this as well. Och bli del av det här likaså. Or if nothing else, you can come to the stand out in the orangeriet here. Eller så kan du komma till det där ute där vi har monter. If you have any questions about Afghanistan, I'm gonna stand over there after the meeting. You can come to me, okay? Om du har några frågor om Afghanistan så kan du stå där, komma ut där, för jag kommer stå vid montern efteråt. But we really feel. Men vi känner verkligen. That the harvest is great. Att skörden är stor. God wants to give us a mission mountain to climb. Gud vill ge oss ett missionsberg att bestiga. Mission mountain to climb, my dear friends. Missionsberg att bestiga, kära vänner. But we need one another. Men vi behöver varandra. We need to stand together. Vi måste stå tillsammans. Halleluja. Halleluja. Thank you so much and may God bless you. Tack och Gud välsigne er. Amen. Så, jag vill bara igen hälsa er alla välkomna. Kanske du kom in sent i gudstjänsten här, eller du som har klickat in dig i online-gudstjänsten. Så varmt välkommen till andra kvällen här på Europakonferensen 2022. När vi har bett och förberett den här konferensen så tror vi också att Herren sänder sina tjänare och tjänarinnor till oss. För att utmana oss, för att inspirera oss. Och för att bara komma med allt det som Herren har lagt ner i de här människornas hjärtan. Och kvällens talare är inget undantag. En människa som var i totalt mörker. En ung kille som satt fast i kriminalitet och droger och hopplöshet. Men som Jesus lyfte upp ur detta mörker in i sitt ljus. Jag talar självklart om Sebastian Staxet. Och ge Sebastian en riktigt, riktigt varm applåd. Sebastian står starkt i evangelistens tjänst och vilken förmån att få starta den här konferensen med två evangelister som utmanar oss, som
pekar på världen utanför kyrkdörrarna, som utmanar oss att gå till de förlorade med ett brinnande hjärta. Och Sebastians hjärta är så, går så starkt ut för de brustna, för de slagna, för de marginaliserade, för dessa unga pojkar och flickor, män och kvinnor som sitter fast i missbruk, i fängelser. Sebastian besöker fängelser och går till de här mörka platserna där han själv har suttit. Och det finns något så vackert i detta, att Sebastian är liksom inte inlåst i frikyrkovärlden, inlåst i kyrkan, utan tillhör den här världen utanför också, för att nå dessa människor. Så vi ska alldeles strax få höra Sebastian predika för oss, och vi ser så mycket fram emot vad Herren har lagt på ditt hjärta. Kära, älskade, dyrbara broder, vi älskar dig så mycket och uppskattar, och det som Herren har lagt på ditt hjärta och lagt i ditt liv är så starkt, och vi älskar dig Sebastian, och vi uppskattar dig så djupt också här på Livets ord. Så Gud välsigne dig. Du ska få höra en bibelberättelse nu. Och vi har dem här i kvällarna. För att bara ge dig en tanke. Och bara betjäna dig. Så ta emot den här bibelberättelsen. Och sången som kommer efteråt också. Som betjänar dig. Gud välsigne dig. För jag blöder så mycket. Det har varit så i 12 år. Ingen har kunnat hjälpa mig. Jag har förlorat allt. Jag vet att jag är ute med risk för mitt liv. Men jag har hört att Jesus är i min stad. Jag närmar mig honom. Jag kryper för att inte bli sedd. Och då såg jag den, hans mantel. Jag rörde vid den och för ett ögonblick stod allt stilla. Som om jag fått en stöt. Runt omkring mig var det fullt kaos, men inom mig blev allt så stilla. Vem var det som rörde vid mig? Nej, han hade upptäckt mig. Jag är ute fast jag inte får. Om jag bara förklarar för honom, kanske han låter mig gå. En hand lyfte upp mitt ansikte, och då såg jag det, hans ansikte. Det strålade som solen, och hans kärlek värmde min själ. Botad, älskad, accepterad. Mitt i det omöjliga valde jag att ändå sträcka mig mot honom. Han står nu framför dig. Han är redo. Sträck ut din hand. Jesus, over every heart and every mind, 'cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is love.
Your name is power, your name is healing.
Amen. Tacka Herren, för han är god. Evig är hans nåd. Så ska Herrens friköpta säga. Det han har friköpt från fiendens hand och samlat från länderna från öst och väst, nord och syd. Det irrade i öknen på ödestigar. Det fann ingen stad där de kunde bo. De var hungriga och törstiga. Deras själ mattades. Men de ropade till Herren i sin nöd och han räddade dem ur deras svårigheter. Han ledde dem på den rätta vägen till en stad där de kunde bo. De ska tacka Herren för hans nåd och hans under mot människornas barn. För han mättar den längtande själen. Han fyller den hungrande själen med sitt goda. De satt i mörker och de satt i dödsskugga. Fångade i nöd och i bojor av järn. För de hade trotsat Guds ord och föraktat den högstes råd. Han ödmjukade deras hjärtan med lidande. De föll och ingen hjälpare fanns. Men de ropade till Herren i sin nöd och han frälste dem ur deras svårigheter. Han förde dem ut i mörker och dödsskugga och han slet sönder deras bojor. Och de ska tacka Herren för hans nåd och hans under mot människornas barn. Amen. Amen. Gracias. Tack. Saltaren 107 var det där. Varsågoda och sitt. Jag tänker på det när vi ber om väckelse och när vi ber att människor ska söka Gud. Och det är ju nästan alltid när man är i svårt lidande, svårigheter. Det är då man söker Gud. Det är ju få människor som liksom ber frälsningsbönen när de precis har köpt en Ferrari. Om de inte håller på att krascha den, vill säga. Utan det är ju när livet går sönder. Det är då man, när livet ödmjukar en. Och man är i behov av att be. Det är då man ber. I alla fall så var det för mig. Första gången jag bad till Gud, då ropade jag i mörker, i svår nöd. Och då ropade jag på honom. Och jag är så tacksam att Gud svarade mig. Det kapitlet här, överskriften är det friköptas tacksamhet. Det ringar det för mig när vi har sjungit till Jesus här inne, att det friköptas tacksamhet. Den känns i luften här ikväll att det finns tacksamhet, att vi får vara tillsammans igen, att vi får vara på Europakonferensen, att vi får vara här hos Livets ord, att vi får sträcka upp våra händer, att vi får ropa ut våran tacksamhet till Jesus, att vi får lovsjunga tillsammans. Vi ska aldrig ta det för givet, för att det är så gott för själen att få göra det ihop. Helt underbart. Tack Herren för det. För att vi har möjliggjort det här svåra arbetet som vi har gjort i Ukraina, så vi har ju skickat väldigt mycket församlingen Livets ord och även samarbete med Heart of Evangelism. Men jag fokuserar här ute eftersom jag är medlem i Livets ord, och så fokuserar jag såklart utifrån min församling ikväll. Och det tunga arbetet som vi har gjort, det hade inte varit möjligt utan några människor, och de är här. Och jag kan inte stå på den här scenen ikväll utan att ära dem. Vi har ett par som har ställt upp i hela logistiken i Polen och driver ett framgångsrikt företag, har liksom 3 barn själva och en hund. Och ändå liksom som bara släppte allt och bara offrade liksom och bara körde på och skötte hela logistiken där, tog det stora ansvaret. Och även våra vänner då som Ben Fitzgerald predikade om The Spirit of Fear. Så det var ju kul, men jag tänkte hoppas han inte kommer fram till min broder Sergej och börjar kasta ut rädslan från Sergej. Alltså, för att det är nog få människor i den här lokalen som har det modet som Sergej har. Och jag vill bjuda upp dem, och jag tänker bjuda upp våra kära pastorer också. Så vi ska lägga händerna på dem här och be. Jag vill börja med våra polska vänner Veronica and Marcin. Please come up on stage and give them a big hand. And of course little Kaya. And also Lena. Where are you? Come up here, Lena.
And of course, Sergei and the whole family of Sergei come up. I tried to call this woman, but now I got her. Come. And also Andrei from the pastor for Ukraine, who, come. This is the most brave man I've ever met in my life. He's such a brave man. Han satte på sin skottsäker väst. Vi gav honom en gul buss. Han satte på sin skottsäker väst och bara körde rakt ut till fronten. Lämnade medicin och mat. Hämtade gamla och sjuka handikappade. Just nu så kör han omkring i Donbass. Ni förstår då vad han gör. And these guys has worked nonstop since the invasion, and we're gonna pray for them. And Rune, Christian, kom upp. Kalle, du också kom. Janne, kom. Vi ska lägga händerna på dem och be. Kom. Kalle, kan du ta det här? Då har ni. Fader, vi bara sträcker ut våra händer, våra hjärta mot alla. Ska vi stå upp allesammans och bara välsignar vi dem. Vi står upp. Herre, vi bara välsignar dem, Herre, och vi tackar dig för var och en av de dyrbara vänner som har bara offrat sina liv för att hjälpa andra människor. För att sträcka ut sina hjärtan, sin kärlek till att andra skulle få leva. Att andra skulle få mat och kläder och mediciner, Herre. Vi välsignar dem ikväll. Vi tackar dig, Herre, att du ska styrka dem och välsigna dem tillbaka sina familjer, Herre. Och de har osjälviskt gett sina liv. Och tack att du också osjälviskt, Gud, ger din välsignelse till dem och till deras hem och deras familjer. Herre, vi tackar dig för att alla har dem är dyrbara. Jag vill tacka för alla andra också som har hjälpt till och hjälpt dem att göra det de gör, Herre. Alla denna kedja av hjälp som har gått från olika församlingar, från olika människor som av kärlek till människor som lider har sträckt sina hjärtan till att hjälpa. Herre, vi välsignar dem. Vi tackar dig för var och en av dem. Och vi tackar dig också för din hälsa och styrka över deras kroppar. I Jesu namn. Amen. Och nu ärar vi dem med en stor applåd. Amen. Amen. Det där kändes bra. En liten sjuk rolig side note. Jag tar det här på svenska så inte Sergej fattar vad jag säger. Vi fastnar med varandra direkt. Både såklart Kalle också. Kalle, han hänger bara med gangsters. Och jag och Sergej, vi hittar verkligen varandra. Och du vet, och jag tänkte han bara var en vanlig pastor. Och sen till slut så kommer man ju fram till att han har också suttit 10 år och fängelsepastor. Då fattar jag, okej, nu förstår jag varför jag älskar dig. Det är så starkt att se. Alltså, jag kan säga en sak som väckte mig med allt det här. Att man förstår liksom... Det här är varför jag följer Jesus. Du vet, för en tid som denna. Det är ju liksom genom nöd och alltså,
när det verkligen är svårt runt omkring, det är då vi vaknar till liv. Ja, men till se Ville liksom, den här galna finnen är liksom någon så här... Ja, men i Afghanistan, mannen. Finnar åker inte till Afghanistan. Du är sjuk i huvudet, mannen. Men den här finnen, han gör det, förstår du? Och det är liksom när man är där... När man är där i fronten, var den är, vad nu än din front är, förstår du? Då vaknar man ju till liv som kristen, och det är då det blir spännande också att vara frälst för en tid som denna. Vi ska inte vara rädda för den här nöden, och speciellt inte om vi utgår från Psaltaren 107, om vi utgår från Bibeln, alltså från perm till perm, från de 66 böckerna, så kan vi inte läsa någonstans där allting var bra och sen sökte de Gud. Inte någonstans, det inte i Israels historia. Albert, väldigt fint att se dig också. På tal om Israel, ja. Men det är ju inte så det funkar, förstår du? Utan det kommer ju ut ur nöd, ut ur svårigheter. Det är då människor vänder om och söker Gud. Tittar man på svensk väckelsehistoria så är det inget undantag. Det var inte när räntorna var som lägst så sökte de Gud. Nej, det är inte så. Och väckelse och att människor söker Gud, att människor söker Gud, det kommer genom svårigheter, det kommer genom nöd. Kom ihåg det här glädjens budskap för de ödmjuka. Som profeten Jesaja profeterade över Jesus, och som Jesus sedan använde i Lukas 4. Herrens Guds ande är över mig, för Herren har smort mig att predika glädjens budskap för de ödmjuka. Ödmjukhet, det kräver ju, alltså ödmjukhet, det kommer också, man blir ödmjuk ofta när livet blir svårt. Alltså, det finns två saker som kan hända när livet blir svårt. Antingen så blir hjärtat hårt, eller så blir hjärtat förkrossat. Ett hårt hjärta leder till ett hårt liv. Ett hårt hjärta leder till ett hårt liv. Men de har sårat mig, men jag har varit med om det här. Jag har också varit med om massa grejer. Jag har också haft massa orsaker att vara lack och arg. Men jag har lärt mig en sak under min korta karriär som kristen. Ett hårt hjärta leder till ett hårt liv. Speciellt som kristen. Man får aldrig med sig Herren på det hårda hjärtas väg. Aldrig. Alltså, han rör sig inte där. Herrens ögon vänder sig mot de stolta. Men de ödmjuka, glädjens budskap för de ödmjuka. Det jag vill se är ett förkrossat hjärta. Det återkommer gång på gång i Bibeln. Ödmjukhet, förlåtelse, kärlekens väg. Första Korintierbrevet 13. Utan kärlek är jag ingenting. Kan vi säga det tillsammans? Utan kärlek är jag ingenting. Det är så. Utan kärlek är jag ingenting. Jag hade också, nu ska ni få här mina tankar och funderingar. Men vi pratade till exempel om det här med ledare. Mina första år som efter 2016-2017, då rörde jag mig med ganska, ja, det var ganska radikala liksom röster, och det fanns människor som jag mötte som var ganska lagiska, och en av dem som sa, du vet, ska du gå på bio, typ den där typen, ja det ska jag. Och det ska du också om du inte har sett Top Gun. Jag lovar dig, det är den bästa kristna... Ja, jag svär. Gå och se den. Bästa kristna ledarskapsfilmen jag sett i hela mitt liv. Aldrig sett en bättre predikan. Är det någon som har sett Top Gun? Bekänn synd nu, va? Vilka har varit på bio? Nej. Men där har du en ledare, förstår du? Det finns en scen i Top Gun. Han har egentligen blivit utsparkad, han har blivit diskvalificerad för att leda, men han vet att det är några unga människor liksom som han ansvarar för, och hans hjärta brinner för dem. Han har blivit egentligen diskvalificerad att vara deras ledare, han får ingen lön för det längre, om man säger så, men han bryter några lagar och några regler och några paragrafer och gör det ändå. Han leder från fronten. Alla mina favoriter både i skriften och i livet, det är människor som leder från fronten. Det är inte människor som sitter på ett kontor och säger gå dit, gör så, gör så.
Jag ska ära en annan kära broder. Jag hade inte blivit frälst om det inte vore för att han tog emot Jesus in i ett sydamerikanskt fängelse. Chito och hans familj, Flavia och Leo, alla är här. Vi kan ge dem en stor applåd också. Ja. Och nej, men han lärde mig en sak när vi var i det gamla livet, och så sa han sa alltid så här: skicka aldrig någon på något du inte har gjort själv. Ja, ni behöver inte tänka på vad han ville skicka mig på, men om man tar det som en princip, en princip, så är det någonting som är väldigt bra, förstår du? Ja, men vi är inte att någon annan ska koka kaffe åt dig om du inte kokar kaffe åt någon annan, förstår du? Alltså, du vet, led med ödmjukhet. Och att tillhöra den här församlingen, jag är väldigt tacksam för det. Janne Blom, han skulle jag följa in i döden, förstår du? Du har förtjänat min och alla som jobbar runt dig. Du har förtjänat vår respekt. Inte på grund av att du liksom har någon så här stjärnstatus. Därför att vi känner dig, vi känner, du har knackat på alla våra dörrar när vi har haft det svårt, var det jobbigt. Det är därför alla älskar dig också, Kalle, förstår du? För det var alltid lätt. Det finns kontinenter som älskar dig, förstår du? Varför? För att du har kommit in på det sättet. Med ödmjukhet, du är en folkets man, du älskar människor. Det är därför alla här älskar dig, Kalle, förstår du? För att du är äkta, rakt igenom. Ja, och därför jag älskar Rune och Kari, därför jag älskar de här människorna. Ja, för att de finns här, de är äkta människor. Och då blir det lätt, den sortens ledarskap. Ja, varför respekterar jag Kari? Och de ska säga så, diskutera kvinnliga ledare. Ja, men testa att led barmhärtighetens hus. Sen ställ dig bredvid Kari. Ja, kom igen du, ställ dig och led barmhärtighetens hus, ja, som hon har gjort. Ja. Och kom och prata med mig sen om... Ja, och det finns hela barmhärtighetens hus här också. Vi ger dem en stor applåd, älskade. Ja. Det är det bästa Gud har gjort för mig. Att precis när jag höll på att liksom rikta in mig på att bli en så här amerikansk jetset-predikant... Så säger min fru till mig, lyssna på den här. Vi ska åka till USA och så ska man så här kryssa i så här. Är du straffad? Och jag tänker så här. Nej, jag är inte straffad. Jag ljuger. Och så säger min fru, a.k.a. mitt samvete. Men du kan inte ljuga, du måste säga sanningen. Men då kommer jag inte in, säger hon. Ja, men om det är Guds vilja så löser jag han det. Och så skriver jag så här, ja, jag är straffad. Boom, jag kommer inte in. Jag kommer aldrig in i USA nu. Ja. Tack för den, liksom. Ja. Men, och så min polare som också är straffad, han åker in dit hela tiden. Jag bara, hallå, vad svarar du? Han bara, jag svarar att jag inte är straffad. Jag bara, då ljög du ju. Han bara, nej, alltså jag är en ny skapelse i Kristus. Och min nya skapelse har inte gjort någonting, sa han. Ja, jag bara, okej. Okay. Ett sätt att se på det. Men det var faktiskt det bästa som har hänt mig, att jag står liksom och kokar spagetti och köttfärssås på Barmhärtighetens hus i Östervåla av alla ställen på den här jorden. Förstår ni, istället för att liksom jaga plattformar, det gjorde mig gott, det gjorde min själ gott. Shout out till alla lokala pastorer, alltså på riktigt, alla ni som har kommit hit från Sävsjö eller Urkeljunga eller vart ni nu har kommit ifrån, Thomas och Maria Örnsköldsvik, alltså alla ni som står någonstans i någon så här halvliten svensk stad år ut, år in och bara grinda på för er församling, respekt till er, Gud vill signa er. Ja. Det betyder någonting för så mycket människor. Förstår du? Det är lätt att springa dit, det är roligt, hänger du med? Men och vad där man behövs, det är det som är viktigt i den här tiden. I alla tider. Så att vi kan ära ledare, det ska vi göra, men vi ska inte ära, vi ska ta bort det här kändiskapet. För att jag har varit känd, jag har varit liksom... vanlig känd, om man säger så, inte frikyrkokänd, ganska många år, och jag känner igen de här sakerna när, du vet så här, om jag vill ha en du vet vattenfestivalen 1999, okej, okay, men vi bokar liksom någon
Britney Spears, hänger du med? Det kommer komma folk liksom. Det är kändismekanismer ibland som man blandar ihop med smörjelse från Gud. Och vi ska inte ha det där, utan vi ska ha en hedrande kultur och lära människor om honor. Men vi ska honor everybody. Förstår du? Ja, om vi ska honor någon, vi ska honor everybody. Ja, speciellt de som står och gör mackor liksom och missar mötet för att de står och brer mackor liksom med 70 år. Eller om det är någon som ska ära, så är det väl Monica Severins mamma. Hon slutade, när slutade hon? I år slutade hon, eller hur? Ja, så hon springer fortfarande omkring här och tjänar. Hon är över 90, eller hur? Ja. Ja. Så ja, en sån kvinna ska äras. Och inte, ja, för att om man har den kulturen, då blir det en helt annan kyrka. Det blir inte det blir inte det här, utan det blir mer sann, äkta lojalitet mellan varandra. Jag vill berätta en liten historia här om en och jag tror faktiskt inte att jag hade varit frälst heller om det vore för den här prästen. Han heter Asle Enger och han var en norsk präst i statskyrkan. Det här är en liten berättelse för en tid som denna. Och ni kan tänka på vilken tid det är. Och så kan ni applicera det hur vi ska tänka, hur han tänkte. Asle Enger var en vanlig luthersk präst. Och han hade gjort lite grejer. Och Norge var under ockupation. Och han hade gjort lite motstånd och sådär. Han var lite förankrad i motståndsrörelsen. En präst. Och han gjorde så här. Han smugglade lite grejer åt motståndsrörelsen, för att de visiterade inte präster. Så att när någon hade blivit gripen, så kom han upp så här och sa: jag ska trösta hans fru. Och så här gick han upp och så brände han bevis och smugglade lite grejer och sånt. Han bad säkert också, vad vet jag om det. Men han körde i alla fall i en tid där han behövdes. Så får han ett samtal och frågar så här: du, alla norska officerare, bland annat min ålderfar, grips i natt och de ska tas till Grin i fängelse först och sen skickas till Polen och sitta i ett fångläger. Och så frågar de honom: kan du vara frivillig präst? Kan du vara frivillig fånge? Kan du hoppa på den här båten Donau? Om ni har sett filmen Max Manus, så är det den Max Manus som de sänker. Kan ni hoppa på den här båten och åka frivilligt med tyskarna? Och han svarar ja. Åker med min ålderfar och dem över till Polen. Går ner 26 kilo på 2 veckor. Väldigt, väldigt, väldigt svåra förhållanden. Får tjäna Gud där. Han börjar lärjungeträna alla de norska officerarna. I början så är de väldigt negativa mot honom och tänker: vi behöver inte med oss någon dadda. Liksom sådär. Men sen till slut så vinner han deras respekt. Sen börjar de söka Gud, för att det blir väldigt, väldigt svåra tider där. Och han börjar lära dem att recitera bibelverser. I slutet på krigen, jag ska inte dra det här långt, men på slutet på krigen så är de helt utmärglade. De är jättesvaga. Och ryssarna börjar närma sig det fånglägret där de befann sig. Och de befann sig då i Polen och de sa: vi måste över till Lyckenwalde. Och det började med en nattmarsch, alltså 14 timmars marsch. Vad var det? Det var 20 minus, något sånt där. Och de går alltså i sån kyla. Under den här marschen så skriver min ålderfar i sin dagbok att en kamrat var sjuk, så jag gav honom min kappa. Förstår du? De hade inte liksom täckjackor på den tiden. Du kan ju tänka dig vilken uppoffring. De gick den här svåra marschen 14 timmar. De reciterade Nya Testamentets bibelverser under hela marschen. Ingen dog. Sen kommer de till en boskapsvagn. Samma boskapsvagnar där de transporterade judarna till Auschwitz och så vidare. Och de knuffar in dem. I 4 dygn så befinner de sig i en boskapsvagn. Den är så tätt packad så de kan inte sitta ner. Så de får kissa, bajsa allting på sig och stå där. Under tiden så står Asle Enger och fortsätter tala ut Bibeln. De klarar det. Ingen dör under den matchen. Sen kommer de till fånglägret. I det här fånglägret så till slut, efter den här matchen och efter de här 4 dygnen i boskapsvagnen, har de inte fått äta. Så hamnar de i Lyckenwalde, blir satt på i en fångkoloni.
får lite bröd och lite vatten efter den här tiden, då hamnar de alltså staket i staket med de ryska krigsfångarna. Och tyskarna hatade de ryska krigsfångarna och vägrade ge dem någonting att äta överhuvudtaget. Och de var helt utmärglade och de var väldigt nära döden. Då tog Asle och grabbarna beslutet att dela den lilla ransonen de hade fått på hälften och skicka över det till andra sidan och dela med sig. De överlevde och i slutet på krigen så via ett mirakel tar de sig ut från Lyckenvalde och kommer tillbaka till Norge. Han befinner sig just nu i Norge och han är en norsk krigshjälte. Alla älskar honom. Vad gör då den här gudsmannen? Vad gör han då? Han får audiens hos den norska kungen som också är dansk. Han var ju dansk, den norska kungen. Och de säger: Asle, tack för din tjänst för Norge. Vad vi än kan göra för dig, vad vill du ha? Han säger: perfekt, jag behöver 2 lastbåtar fulla med mat. Okej, ja, absolut, det ska du få. Men vart ska du? Han bara: jag ska till Tyskland. Vad ska du göra i Tyskland? De tyska änkorna och deras barn, de blir så illa behandlade av både amerikanerna och ryssarna så de får ingen mat. Så jag ska gå dit och ge tyska änkor mat. Han bara: du, det här är en PR-katastrof, säger kungen till Asle. Det kan vi inte gå med på. Nej. Och då åker han till danska kungahuset och övertala dem och prata med norska kungahuset. Och till slut får de i alla fall till det här. Och han åker till Tyskland med hjälpsändningar. Du kan ju tänka dig hur provokativt det var. Men Guds hjärta var i det. Och när han kommer därifrån så fanns det en norsk motståndsman som hette, eller en norsk nazist som hette Idun Quisling. Som var Norges mest hatade människa vid den här tiden. Han hade stridit, under ockupationen så hade han varit på Hitlers sida. Han blev ihjälskjuten såklart. Han blev straffad till döden och blev skjuten mot en mur. Och eftersom han var Norges mest hatade man så vägrade alla norska präster att begrava honom. Så att hans aska förvarades inne på Oslos polisstation. Ingen ville begrava honom. Asles änka kommer Quislings änka kommer till Asle och säger: Asle, kan du hjälpa mig? Ingen vill begrava min man. Och Asle då, på sin liksom högen av sin popularitet, först åker han och lämnar mat till tyskarna och sen begraver han Quisling. Förstår du? För att det var rätt sak att göra. För att hatets väg är inte den kristna vägen. Kärlekens väg är den kristna vägen. Idag, alltså, när det hände så var det ingen som applåderade åt Asle. Han förlorade ju sin popularitet. Men i historien så finns det nu statyer på honom i Oslo. Han är en erkänd hjälte. Ja. Men där och då så var det väl kanske inte en, hänger du med? Så att vi kan inte gå den vägen som är accepterad för här och nu alltid. Förstår du? Vi ska inte vara populistiska kristna. Utan vi ska göra det som är rätt även när det är läskigt. Även när det är svårt och man, andra människor inte vågar. Vi ska göra det som är rätt, precis som han gjorde det som är rätt. Och i retroperspektiv så förstår man att det var rätt. Men kanske nu så förstår inte alla alltid vad som är rätt. Men det är det som är mod. Och det är det modet den heliga ande ger oss. Och det är därför vi måste vara ledda av den heliga ande. Och inte vara ledda av populism. Inte vara ledda av andra människor. Utan vi ska vara ledda av Herren själv. Det är därför den kristna tron, den fundamentet i den kristna tron. Ja, självklart ordet, skriften. Men också den personliga relationen med Jesus. För det kommer ingenstans om du inte har en personlig relation med Jesus. Och du hör från honom själv. Det är det som är mysteriet med hela. Men det är det som är så häftigt. Att han älskar dig. Och han vill ha en relation med dig. Och han vill prata med dig. Han vill tala med dig. Han vill dig väl. Han älskar dig. Och det är så man ska vandra med Gud. Men i vårt samhälle så lever vi en tid med ouppnåeliga ideal. Vi ser på sociala medier.
Ja, man kan lägga filter, man kan lägga fasader, man kan göra allting lite bättre, lite snyggare. Det är alltid någon som, även om man börjar träna och gå ner massa i vikt, så har man alltid någon sån här jobbig lirare som Bets, som liksom, förstår du? Jag bara, jag kan göra 40 push-ups. Han bara, jag kan göra 400. Man bara, du vet, ja. Men du förstår, det är alltid någon som har kommit lite, det finns alltid massa ouppnåeliga ideal, vilket gör att många av oss, vi känner att vi inte riktigt räcker till, att vi inte riktigt är good enough. Det är en kollektiv känsla. Ett ord som kom till mig inför den här konferensen, det var det här, att det finns plats för många i Guds rike som det inte finns plats för i församlingen. Det finns plats för många i Guds rike som det inte finns plats för i församlingen. Det är ganska hemskt. Har våra sammanhang blivit så andefattiga att vi brist på den heliga ande tvingat oss laglärda och stå som självutnämnda ställföreträdare i Guds plats och säga åt människor vad som är rätt och fel och hur de ska leva sina liv? Inte det heliga andes jobb. Är det inte Guds godhet som för oss till omvändelse? Är det inte genom kärleken som vi blir lojala till både församlingen, till kyrkan och framförallt till Jesus? Är det inte genom förlåtelsen, tacksamheten som vi upplever att bli räddade som gör att bara, Jesus, jag följer dig. Livet, hur många gånger har man inte sagt det när han har räddat en? Jesus, jag följer dig. Jag följer dig, jag följer dig. Alltså, vad du än vill av mig, Herre, vad du än vill av mig, jag ska följa dig. Det är därför man följer Herren. För att man älskar honom. För att han har räddat den. Och jag tänker så här, att om vi ska hänga på tunga bördor, då kommer vi absolut aldrig se någon stor väckelse. Förstår du? Eller vi kommer inte se människor komma till Gud om vi börjar med att men du vet att du inte får... Ja, men det där kan du inte göra. Tunga bördor. Syftet med religion är ju makt och kontroll. Syftet med religion är makt och kontroll. Och resultatet av religion är att man har konstant dåligt samvete. Att man känner att man aldrig är tillräcklig. Jag blir aldrig fri från synd. Jag jämför mig med andra. Jag dömer andra. Och sen i slutändan så dömer jag själv. Jag dömer mig själv. Varför? För att det är det religion gör med en. Tunga bördor. Om man hamnar i en identitetskris, man känner att man inte är good enough. Och jag har kämpat så mycket i mitt liv, både innan jag befälst och sen efter, att jag är inte god nog. Jag är inte helig nog, jag är inte bra nog. Och det här är en ständig kamp för mig. Det är ju såklart att det är som att titta på sig själv i en krossad spegel. Och så är det när livet har gått sönder, när du har gjort misstag. Och speciellt om du har haft en sån här en bra period också. Och sen kopplar du liksom att jag är inne i en öken, jag är inne i en dålig period nu. Och det är på grund av mig själv. Det är på grund av vad jag har gjort. Jag har syndat, jag gjorde fel, jag gick starkt med Gud och sen gjorde jag det där. Och nu förlorade jag allting, jag som hade vunnit hans favör, och nu står jag här och han är besviken på mig. Är det någon som känner igen sig? Det är lätt att förstå att man är frälst av nåd. Jättelätt att förstå att man blir frälst av nåd. Men det är svårt att leva utifrån nåd. Leva i nåden. För att man har själv ouppnåeliga ideal, förstår du? Och sen speciellt också om vi har ledare i Kristi kropp som förmedlar att de står liksom utifrån, jag är så stark och det är så mycket bättre att vi förmedlar ärlighet. Ja, jag kan ju säga så här, jag ramlar många gånger, jag är väldigt tacksam att jag har mina bröder och mina systrar som tar emot mig varje gång jag faller. Jag behöver dem. Jag behöver dem, för det är inte lätt att gå den här vägen och aldrig göra fel. Jag tänker inte stå här och säga jag gör aldrig fel. Jag är ju fel hela tiden. Det visste väl Herren, annars, alltså när han ropade på mig att jag skulle strula till det ibland.
Det måste han ju ha räknat med, eller hur? Han måste ha förstått det. Det är ju samma sak när han ropar på var och en av oss. Han ropade inte på oss utifrån att han tänkte att vi kommer aldrig mer göra fel. Det finns en serie som heter The Chosen och jag är så tacksam för den serien. Och där porträtteras Jesus på ett så vackert sätt. Och även fast det här bara är en spelscen och den inte är skriftenlig, så är den ändå skriftenlig, för essensen i historien som berättas är densamma som den verkligheten som skriften lär oss. Och det är när en av den kvinnliga följarna till Jesus, en av hans lärjungar, hon har tagit ett återfall. Och han räddade henne och hon var liksom missbrukare i gamla livet och drack och gjorde massa dumma saker och fyllde sig med bara mörker, och så blev hon räddad av Jesus och hon går starkt. Men sen händer någonting, hon blir påmind om ett övergrepp, och hon hamnar i den här, nära en människa som representerar någonting som har skadat henne, och det skakar henne ut från det här kristna livet. Och hon fylls med den här skulden och skammen. Och istället för att springa till Jesus så springer hon tillbaka till det gamla dämparstället. Alltså hon springer till baren och hon börjar dricka. Och liksom fyller sig med mörker. Och sen har hon gjort bort sig. Fylld med skuld och skam och allt det här. Och så kommer då några andra lärjungar. Jesus skickar dem. De hittar henne och hon får gå tillbaka. Hon skäms så mycket. Hon kan inte titta på Jesus. Hon bara tittar ner på marken. Och så kommer han. Jag trodde jag hade vad som krävdes för att följa dig. Jag trodde verkligen jag skulle klara det. Men jag klarar inte. Och jag kan inte. Jag kan inte. Jag klarar inte. Jag är inte stark nog. Och han bara, stark nog för vad liksom? Hon bara, men jag har syndat. Hon bara, det har du gjort liksom. Ja, jag har förlorat allt. Och då säger han så här på engelska till henne: It would not have been much of a redemption if it could be lost in a day. Det skulle inte vara mycket till frälsning om du kunde förlora den på en dag. Ja, och tänk nu på det här. Och nu talar jag till en, jag talar till dig, du vet vem jag talar till, du som sitter här inne, som känner att du du sliter med det här, du känner att du inte är god nog, att du har tappat det liksom, att du lever i en öken och du har gjort massa fel och du känner på något sätt som att Gud har satt dig i liksom skamvrån. Men Herren sätter aldrig någon i skamvrån. Stolthet, det leder den alltid till skamvrån, för att stolthet, det leder till förödmjukelse. Det är så, den som är stolt kommer bli förödmjukad, men den som är ödmjukt, han kommer att bli upphöjd. Och sen är det också så här att vi människor, vi har behov av att formalisera saker och ting. Så är det bara. Vi vill formalisera saker. Vi vill även formalisera Gud. Men det är en ganska konstig tanke att känna att vi kan göra. För det kan vi inte. Vi kan inte formalisera någon som andades ut hela universum. Förstår du? Hur ska vi klara det med våra hjärnor? Det går inte. Men sanningen är att i alla sammanhang, även om det är liksom ett kriminellt sammanhang, eller om det är ett polisyrke, eller om det är en hippie, ja, vad nu de gör, och ja, eller en kyrka, eller vad det är, i Sverige gillar vi föreningar, vad det än är liksom för typ av föreningsliv, så har vi ett behov i, liksom, vi människor att formalisera. Vi har behov av att göra människor lika våran avbild, vårat sammanhangsavbild. Förstår du? För det här är en grundläggande sak i hela världen. Det som inte vi känner till, det skrämmer oss. Förstår du? Man är trygg i det man känner till. Till och med om dysfunktionalitet, det är som det talesättet som säger att hellre ett känt helvete än ett okänt paradis. Och det är en ganska efterbliven liksom sak att säga. Men det är många av oss som känner till, ja, men hellre det här skiten som jag känner till än det här utlovade som jag inte känner till. Därför stannar jag hellre kvar här. Och det sätter, det bygger ofta fängelser som vi sätter oss själva i. Förstår ni var jag försöker komma någonstans? Att vi vill skapa människor, alltså även om vi under liksom formaliteten, eller under, om vi säger, under epitetet lärjungaträning, så är det lättare för oss att lärjunga träna människor till att bli lika oss. Men
Bibeln säger inte att vi ska skapa människor lika oss, utan Bibeln säger att alla människor är skapade till Guds avbild. Lika honom, till man och kvinna skapade han honom. Ja, människan skapade till Guds avbild, inte till våran avbild, inte till våran sammanhang avbild. Därför kan vi inte begränsa den heliga ande men han rör sig här nu, förstår du, eller han rör sig där nu. Vi kan inte göra så. Vi måste förstå att Kristi kropp är en kropp med ett huvud. Förstår du, alla människor på den här planeten som har tagit emot honom, som har fått ta del av hans ande, vi är en församling. Sen har vi ju massa lokala olika delar och olika uttryckssätt, men det måste vi förstå att det är kultur. Precis som när Villa åker till Afghanistan så har de en speciell kultur där, för du har ju inte den där sjalen när du går omkring här i Uppsala, men du har den där. Varför har du den där? För att du respekterar deras kultur och du anpassar dig till deras kultur för att de inte ska bli rädda för dig och det. Förstår du vad jag menar? Förstår ni vad jag försöker komma någonstans? Likadant är det här i Sverige. Det finns en stor nöd i vårt land just nu. Det finns många människor som lider. Och alla människor ser inte ut, tycker och tänker och beter sig som vi. Ja, men vi ska inte vara rädda för dem. Vi ska inte vara rädda för människorna i Tensta eller Rinkeby eller när vi ser skjutningar och precis överallt. Vi ska absolut inte bli rädda för dem. Hänger du med? För vad vi ska förvänta oss är att där det är som värst, där det är som störst nöd, där kommer Gud möta dem som hårdast. För det som det här talesättet också. Älska mig som mest när jag förtjänar det som minst, för det är då jag behöver det som bäst. Och det behöver vi applicera också in i vårt land, in i våra sammanhang. Vi kan inte förvänta oss att människor kommer in genom den här dörren och är förvandlade och är lika oss, lika våran avbild. Det går ju inte, förstår du? Det kommer de inte vara. Men det som alla accepterar, universella språket som går hem överallt, till kärlek. Genuin, sann kärlek. När en människa tittar i dina ögon och ser omsorg och kärlek, ja, men det går hem precis överallt. Vem du än pratar med och vem det än är. Och det är svårt att formalisera en brinnande buske, vatten ur klippan, delade hav, jungfru födelser, lama som går, blinda som ser och fattiga som jublar. Det är svårt att formalisera. I Hebreerbrevet så står det, jag rycker en vers här och man ska inte göra det egentligen. Men jag gillar det här och det står så här, det är gott att bli styrkt i sitt hjärta genom nåd och inte genom regler. Det är gott att bli styrkt i sitt hjärta genom nåd och inte genom regler. Om någon är i Kristus är han alltså en ny skapelse. Det gamla är förbi, något nytt har kommit. Och allt kommer från Gud som har försonat oss med sig själv genom Kristus och gett oss försoningens tjänst. Tänk på det nästa gång du sitter på Facebook. Att Gud har satt oss i försoningens tjänst. Gud var i Kristus och försonade världen med sig själv. Han tillräknade inte människorna deras överträdelser. Och han har anförtrott oss försoningens ord. Vi är alltså sändebud för Kristus och Gud vädjar genom oss. Vi ber på Kristi uppdrag. Låt försona er med Gud. Han som inte visste av synd, honom gjorde Gud till synd i vårt ställe. För att vi i honom skulle bli rättfärdiga inför Gud. En ny skapelse. En ny skapelse i mitt liv betyder det att jag har gått från hat till kärlek. Jag har gått, Ruben Agnarsson sa en gång till mig på skämt att Sebastian, jag är mer ödmjuk än dig och det är jag stolt över. Och så jag ska inte säga att jag har gått från, och han skojade och bara, bränner inte brorsan här. Men jag vill inte stå här och säga att jag har gått, för att jag har stunder där jag absolut inte är ödmjuk. Men jag har lärt mig ödmjukheten att det är den enda vägen för mig som funkar. Det är ingenting annat som funkar. Så från hat till kärlek, från dömande till frikännande, från mörker till ljus. Och det är också viktigt att förstå att man står upp och att man är en ny skapelse, inte på grund av att man gör gott, utan på grund av korset. På grund av korset. På grund av att Guds son ödmjukade sig och betalade priset, dog på korset, betalade priset för våra synders skull. Det är genom hans rättfärdighet vi står, inte genom våran egen. Och skillnaden på det är att du gör goda gärningar på grund av att du blir förlåten, eller på grund av att du är förlåten. Du blir inte förlåten på grund av att du gör goda gärningar. Förstår du?
Det är väldigt viktigt att förstå den skillnaden. Och nu sitter ni här och bara, jag har gått i kyrkan i 50 år. Det här har jag vetat i 50 år. Ja, men då får jag predika för mig själv då. För jag behöver i alla fall påminna mig om det här varje dag. Varje dag. Jag är förlåten. Jag är förlåten. Förstår du? Jag blir inte förlåten om och om igen för varje misstag jag gör på grund av att jag gör goda gärningar. Jag kan liksom inte förtjäna min egen förlåtelse genom att göra gott. Nej, jag gör gott som ett uttryckssätt av min nya natur, av tacksamheten. För att man är en ny skapelse. En ny skapelse gör nya gärningar. Men det är på grund av vad han har gjort för oss. Så därför är det så viktigt att ikläda sig förlåtelse och nåd. Och det är då man luktar gott också. När man gör det, då luktar man kärlek. Då luktar man inte den här du måste. Och man ska inte hänga på människor bördor. Jag ber att han i sin härlighetsrikedom ska ge kraft och styrka åt er inre människa genom sin ande. Att Kristus genom tron ska bo i era hjärtan och ni ska bli rotade och grundade i kärleken. Ja, rotade och grundade i kärleken. Ja, inre människa, liv, inre människa, styrka. Och ett hårt hjärta är ett hårt liv. Och jag har blivit bränd några gånger, väldigt bränd. Och jag har lätt att få så hämndbegär. Jag hämnas på folk 20 år senare, förstår du? Då kan man ju tänka dig så här, vilken fastnare. Ja, det är jag också. Jag fastnar på folk. Och jag har jättelätt att göra hämndplaner. Men varför sa jag det för? Nej. men det är sant, förstår du? Det sitter och det kan ta över min hjärna och så. Jag måste kämpa med det här. Men jag vet en sak, att det leder mig alltid till samma ställe. Och det är förlåt Jesus. Förlåt Jesus, för det behagar honom inte. Det behagar inte mig heller. Och ett hårt hjärta leder till ett hårt liv. Och du vet, det här hårda hjärtat, det kommer smygande. Det kommer smygande. Vi hade en diskussion, men vi hade till exempel jag och Kalle och Monica, vi hade Sergej hemma. Jag fattar ju att han bara vill ta en M16 och bara pa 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 pa. Det är ju fullt förklarligt att hämndbegäret kommer. Men ett hårt hjärta leder till ett hårt liv. Det gäller i alla situationer. Och det är vår personliga relation med Jesus som avgör vart vårt hjärta är någonstans. Och det är ju så att även det hårdaste hjärtat, mitt hjärta var väldigt, väldigt hårt. Det mjuknar upp, förstår du, när man möter honom. När man möter honom, när man är ödmjuk och erkänner sitt behov. Att vara ödmjuk, det innebär inte att inte göra fel. Det innebär att man förstår att man gör fel och att man behöver honom. Man behöver ikläda sig nåd. Man behöver ikläda sig förlåtelse. Jag behöver bli förlåten. Därför förlåter jag andra. För att jag behöver själv nåd. Och därför ger jag andra nåd. Jag vill inte bli dömd. Så jag dömer inte andra. Det kommer inte för att man är perfekt. Utan för att man inser att man inte är perfekt. Och att man behöver hjälp. Därav ödmjukhet. Är vi självrättfärdiga eller är vi rättfärdiga genom Kristus? Det är en stor skillnad. Det är skillnaden på den här hemska bönen. Jag tackar dig Gud för att jag inte är som roffare och banditer. Jag ger tionde, jag gör allt. Och när man läser den där så kommer jag tänka att det här måste vara världens hemskaste bön. Men om jag ska vara fullt ärlig, hur många gånger har jag inte mött människor och tänkt i mitt hjärta, jag tackar dig Gud för att jag inte är som han. Hur många gånger om dagen? Ett hårt hjärta är lika med ett hårt liv. Och det är bara den heliga ande som kan övertyga oss på det här sättet. Att man inser, jag dömer folk hela tiden. Jag dömer verkligen människor. Jag tänker att jag är bättre än andra. Och Jesus, han talade väldigt mycket. Han bråkade ju hela tiden med fariserna. Det var ju på grund av självrättfärdigheten. Och på grund av det här med att hänga på människor bördor. Och vi ska inte som kristna hänga på människor bördor. En riktig OG, det är någon som kan möta en människa som gör alla fel framför. Liksom, förstår du? Och sen kommenterar man inte de felen. Utan man går hem till sin kammare och så ber man för människan istället. Förstår du? Och så får man se det där trädet växa upp. Framför man får se de här sakerna hända utan att man kommenterar varenda fel hos en människa. För jag är väldigt tacksam att jag tjänar en Gud som inte letar efter mina fel.
Jag är jättetacksam att jag tjänar en Gud som inte letar efter mina fel. För att han hade varit väldigt upptagen om han gjorde det, förstår du? Men hur tog jag emot honom? Jag måste bara gå hit och Jesus säger, vi är laglärda, ni lägger på människorna bördor som är svåra att bära, men själva rör ni inte ett finger för att lätta på bördorna. Han säger också, jag tackar dig Gud för att du har dolt detta för de visade upp, bara att det är för små barn. Han predikar ett enkelt evangelium för enkla människor. Vi kan vila att vi är älskade. Och min fråga till dig, vilket tillstånd var du när du tog emot Jesus? Jag kan fråga min sydamerikanska bror, vilket tillstånd var det när du tog emot Jesus? Truls, vilket tillstånd var det emot? Vilket fängelse satt du i? Förstår du? Alltså, vilket tillstånd var vi när vi tog emot Jesus? Ja, men jag var för Sverige, jag var kartellen Sebbe när jag tog emot Jesus. Och det var ju lätt då att förstå att jag blev förlåt. Att det var inte så att jag tänkte att wow, det här har jag förtjänat, förstår du? Det tänkte jag inte, utan jag låg ju på knäna och bara grät och grät och grät och grät och bara, hur kan du älska mig? Hur kan du älska mig? Och kolla vad som står i Kolosserbrevet 2. Det står så här. Liksom ni tog emot Kristus Jesus som Herren, så lev i honom. Rotade och uppbyggda i honom. Grundade i tron i enlighet med den undervisning ni har fått. Och låt er tacksamhet flöda över. Se till att ingen fångar er med den tomma och förrädiska filosofi som bygger på mänskliga traditioner, världsliga makter och inte på Kristus. Och i honom är ni uppfyllda. Han som är huvudet över alla härskare och makter. I honom blev ni också omskurna. Inte med människohand utan med Kristi omskärelse. När ni avkläddes er syndiga natur och begravdes med honom i dopet. I dopet blev ni också uppväckta med honom genom tron på Guds kraft. Han som uppväckte honom från de döda. Ni var döda genom era överträdelser och er omskurna natur. Men också er har han gjort levande med Kristus. Han har förlåtit oss alla överträdelser. Utplånat skuldebrevet som vittnade mot oss med sina krav. Det tog han bort genom att spika fast det på korset. Han avväpnade härskarna, makten och gjorde dem till allmänt åtlöje när han triumferade över dem på korset. Låt därför ingen döma er för vad ni äter och dricker eller när det gäller högtid, nymånad eller sabbat. Allt detta är en skugga av det som skulle komma. Men själva verkligheten i Kristus. Låt er inte diskvalificeras från segerkransen av någon som njuter av ödmjukhet och ängladyrkan. Som pratar om det han har sett och utan orsak är upplåst i sitt kötsliga sinne. Och inte håller sig till honom som är huvudet och får hela kroppen att växa med den tillväxt som Gud ger. Stöd och sammanhållen som den är av ledor och senor. Om ni med Kristus har dött bort från världens makter, varför beter ni då som ni levde i världen och böjer er under bud som allt detta gäller sånt som ska användas och förbrukas? Det rör sig om människors bud och läror. Visserligen ser det ut som vishet med självvad, fromhet, ödmjukhet, späkning av kroppen, men det har ingen värde utan tillfredsställer bara det kötsliga sinnet. Det här är ju världens bästa kapitel, alltså Kolosserbrevet 2, för att attackera de här tankebyggnaderna om att jag duger inte. Jag duger inte, jag har gjort alla fel. För att många av oss, tror jag, som sliter med I'm not good enough. Jag är inte tillräckligt bra, jag är inte tillräckligt bra kristen. Eller är det någon som har skrikit på frugan på senaste? Ja, hon har skrikit på mig så vi är 1-1. Men förstår, det livet är livet. Vi hamnar i svåra situationer. Det är svårt att vara liksom heliga Maria överallt. Jag är i alla fall inte det. Too soon? Nej, jag skojar. Det var ingen som fattade den där. Hallå, vakna till liv. Men ska vi inte göra goda gärningar? Det är klart vi ska. Men han har förberett goda gärningar för att vi ska vandra i dem. Det handlar om identiteten, det handlar om att vi älskar då. När vi lovsjöng Jesus vid den här första tiden så kände jag, jag bara mindes allt han hade gjort för mig. Jag mindes hur god han hade varit. Jag mindes alla gånger jag hade varit i mörkret och han kom till mig. Jag mindes när jag hade gjort fel, när jag hade syndat, när jag hade gjort alla misstag som det bara gick
och göra. Och hur han gång på gång bara möter mig med den kärleken, med den nåden och den barmhärtigheten. Det är det som gör det här världens bästa budskap. Det är det som gör det här till ett budskap som den här förlorade världen behöver. Inte du får inte, du ska inte och du kan inte och du har gjort fel. Nej, så fungerar den här världen. Det är allt alla springer omkring och känner och upplever. Nej, det här är syndernas förlåtelse. Det här är den platsen där vi står och ropar att kom, låt er försona er med Gud. Kom, lär av mig, min börda är lätt, mitt ok är milt. Alltså Jesus är ju helt fantastisk, underbar. Om man läser evangelierna, om man går verkligen och djupstuderar de fyra evangelierna, så möter man en Jesus som förbarmar sig över alla de ödmjuka och som jiddrar och bråkar med alla de stolta. Ja, finns det ödmjukhet? Finns det ett behov av Jesus i hjärtat, då vill han bara fylla det. Du har inte bränt din chans på grund av att du har gjort fel. Han älskar dig. Han vill använda dig i den här tiden. Men inte bara använda dig, förstår du? För att du inte liksom någon disktrasa. Hänger du med? Ibland så tar vi så, använd mig som en disktrasa. Liksom. Nej, förstår du? Du är en prins, du är en prinsessa, du är en dotter, du är en son. Alltså, mina barn kommer inte till mig och säger så här, pappa, hur kan du använda mig idag? Förstår du? Hänger du med? Om dina barn gör det så behöver du prata med Bris. Ja. Men ska vi vara helt ärliga då? Hur många kan känna, herre, hur kan jag stå till tjänst? Ja. Och det är såklart vi tjänar honom. Vi vet alla att han är Herren. Men han är en god fader. Han är en god fader som vill ta emot dig här ikväll. Och om du känner att du har skuld i ditt liv, om du har skam i ditt liv, om du känner dig diskvalificerad, om du känner dig trött, om du känner dig utanförskap, om du känner dig full av synd och all den här smutsen, förstår du? Kom till mig, säger Herren. Min börda är lätt och mitt ok är mild. Han vill möta dig. Du vet, de gångerna han har förvandlat mitt liv, då har han lagt armarna om mig och sagt, Sebastian, jag älskar dig. Du är min son. Jag är stolt över dig. Jag älskar dig. Förstår du? Om vi går tillbaka till barnen. Jag sa till min 4-åriga dotter, jag bara, Aliana. Hon bara, ja, pappa. Jag bara, du är världens bästa Aliana i hela världen. Och hennes smile bara, hon bara, ja, pappa sa att jag är bäst i hela världen. Så. Ja, förstår du? Tänk så. Så känner jag att Gud vill säga till dig. Du är bäst i hela världen. Han älskar dig. Han är din far i himlen. Han älskar dig. Han har dött för dig. Han betalar priset. Men varför? För att han älskar dig på grund av kärlek. På grund av att det är kärlekens väg. Det var kärlekens väg för dig. För att du ska ha gemenskap med honom. För att du ska leva ett rikt liv i överflöd. Och inte liksom krampaktigt försöka förtjäna hans acceptans. Du är accepterad. Han älskar dig. Kan vi stå tillsammans? Kan vi inte få lite sån här... Vad var det Ben Fitzgerald sa att... Ja, han sa någonting om att det går bättre med musik. Men jag gillar musik, jag är musiker. Så att jag, ja. Men jag kan säga så här att förlåtelse leder till frihet. Och för att kunna, förlåtelse leder till frihet och kärlek. Och för att kunna ta emot den här kärleken. Alltså för att kunna ge någon kärlek så måste du själv ha tagit emot den först. Och om du känner att det är liksom saker du har gjort... Och liksom, eller jag borde läst Bibeln oftare. Alltså hur litet gör vi korset? Jag borde ha gjort det här. Jag borde ha bett mer. Jag borde. Jag måste. Nej. Det här är ju inte ett fängelse, förstår du? Det här är ju vägen till frihet. Det här är ju vägen till glädje, till kärlek. Och det är mycket bättre att låta den heliga ande ge dig en hunger efter Guds ord. Självmant längta till kyrkan. Självmant längta till lovsången. Framförallt längta till honom. Acceptera det faktum att du är skapad av Gud. Att du älskar av Gud. Och att du duger som du är. Förstår du? Du är bra.
Och det finns 8 miljarder människor i den här världen. Det finns bara en av dig. Acceptera också Romarbrevet 5:5. Hoppet sviker oss inte, för Guds kärlek är utgjuten i våra hjärtan genom den heliga ande som han har gett oss. Hoppet kommer inte att svika dig. Hoppet kommer inte att svika mig. Jesus kommer aldrig att lämna dig. Han kommer aldrig överge dig. Och jag vill bara idag så hela mitt budskap är sammanfattas i det här. Ty så älskade Gud den här världen att han utgav oss sin enfödde son, för att den som tror på honom inte ska gå förlorad utan få evigt liv. Inte sände Gud sin son till världen för att döma världen utan för att rädda, frälsa, älska världen. Jesus älskar dig här ikväll. Om du har varit i en öken, om du har varit i känt isolering, om du har känt ensamhet, om du kanske inte ens känner Jesus, om du behöver bli frälst, om du behöver, vad menas med bli frälst, bli räddad, om du behöver bli räddad idag, om du behöver bli förlåten för dina synder, och det finns ju inget finare, det är när han lyfter av de skuldbördorna från en. Och vad är ödmjukhet? Ödmjukhet är att ta emot förlåtelse, förstår du? Det där börjar ju säga, jag har behov, jag behöver dig. Och när dina knän nuddar marken, då nuddar ditt hjärta himlen. När du gör det från en plats av ödmjukhet, från en plats där du erkänner ditt behov av honom. Jag skulle vilja bara bjuda fram förbedjarna, dit ni ska stå. Vi ska öppna för förbön. Jag tänker inte göra en sån här emotionell, alla springer nu, nej, inget sånt, utan vi tar det här på riktigt. För det här är en sak som du måste fråga, det är en identitetsfråga. Känner du att du är blockerad från Guds kärlek på grund av någonting du har gjort, då är du lurad av djävulen. Hör vad jag säger. Om du känner att du är blockerad från faders famn på grund av någonting som du har gjort, då är du lurad av djävulen. Djävulen är en lögnare. Sanningen finns inte i honom och han ljuger. Först lockar han oss till att begå en massa hemskheter, förstår du, som vi sen ångrar. Och sen när vi väl har gjort dem så anklagar han oss för att vi har gjort det. Och säger, du kan inte gå nära Gud, du kan inte gå nära Gud. Och så drar vi oss bort ifrån Gud. Men Guds kärlek finns tillgänglig för oss 24/7 jämt. Och jag tänker, det är någonting med att göra upp med det. Jag har gjort det så många gånger själv. Jag går till någon av mina vänner och så säger jag, du, jag hamnar på en dålig plats. Mitt hjärta blev hårt. Och så ber vi. Så ber vi tillsammans. Och bara den ödmjukheten att man bekänner sitt behov av hjälp, det gör att man öppnar verkligen himlen ovanför sitt huvud och Jesus kommer med den där förlåtelsen och den där nåden. Du behöver inte ha en dåligt samvete, du behöver inte gå runt där och känna dig bortkopplad. Så vi öppnar upp för förbön. Jag vill bara be tillsammans med er, men om du har det här avståndet, så kom igen. No more. Gå inte ut ur de där dörrarna på samma sätt du kom in, utan gå ut fylld av den heliga ande. Få en omfamning, en kram av Guds kärlek. Om du har talat till dig det här, så kan du bara lägga handen på ditt hjärta, så vill jag be för dig. Himmelska fader, jag vill tacka dig för varenda människa inne i den här lokalen, herre. Jag ber, herre, att den kärleken som är utgjuten genom din heliga ande ska bara komma över oss, herre, här ikväll, herre. Jag ber, herre, att allt avstånd som har kommit genom dåliga val, genom dåligt samvete, genom skam och skuld, herre, att alla de lögnerna bryts ikväll i Jesus Kristus namn, herre. Och att vi ska få modet, herre, att vi ska få modet att bara söka ditt ansikte, för att sen bara förvånas över hur ditt leende, hur du ler när du ser oss, herre, hur du omfamnar oss, hur du kramar oss, hur du älskar oss, herre. Jag ber, fader, i Jesu namn, fader, för varenda människa här som har upplevt att de lever borta från dig eller långt ifrån dig eller vandrat i en öken under lång tid, herre, så ber jag, herre, att du ska bara vrida på vattenkranarna ikväll, herre, att ditt regn av kärlek och förlåtelse och frihet ska bara ösa över den här lokalen, att vi ska få möta dig, att vi ska få lovsjunga dig med tacksamhet. Och
att vi ska få prisa dig och tacka de friköptas tacksamhet, att vi ska få sjunga det lovet, att vi ska få sjunga den sången i våra hjärtan, Herre. Och jag talar till dig som känner det här, som har levt i en öken av skuld och skam precis som jag har gjort det här senaste året, Herre. Om det är du, så kan jag säga så här: jag är inte där ikväll, jag är inte i öken, jag är inte fångad och bunden av skuld och skam. Jag känner mig förlåten, jag känner mig älskad, jag känner mig som en son. And I love life, förstår du? Och om du behöver älska livet, om du behöver komma dit idag, så kom fram, så ber vi tillsammans. Och Guds godhet kommer att föra dig till den platsen där du bara sträcker upp dina händer och prisar honom, inte av plikt utan av tacksamhet för att han har förlåtit dig och han älskar dig. Gud välsigna er och tack. Tack Jesus, vi prisar dig. Låt oss bara stå kvar. Om du vill ha förbön, så är du välkommen fram just nu. Bara kom just nu om du känner den här skammen, varit på den här platsen av ensamhet. Bara kom, vi har våra förebedjare här. Så betjänar vi dig i förbön och bara omsluter dig av Guds kärlek och så starkt budskap, så varmt, så fyllt av Faderns kärlek, så fyllt av Faderns nåd. Så bara kom och ta emot den här nåden. Kanske sitter du i det här mörkret och det här budskapet har bara talat så starkt till ditt hjärta, så bara kom just nu, kom och ta emot. Och vi kan be här hur länge som helst, vi kan be hela natten om det skulle vara så. Våra förebedjare finns. Så även om vi avslutar gudstjänsten, så bara kom. Det här är en plats av nåd just nu, där du kan få möta honom, där du kan få bli fri. Kanske har du suttit av år i fångenskap av detta, känt den här, burit den här manteln av skam istället för mantel av rättfärdighet, en mantel av att bara känna sig utanför, bara utklassad av kanske din församling, kanske kyrkan, och bara känt det så bara nedgraderad av människor. Då vill Herren möta dig just nu. Han kommer till dig just nu. Om du sitter där online, det här kom så starkt till mig precis i avslutningen av Sebastians predikan här. Om du sitter där och du bara sitter i ditt själs mörker och kanske inte ens vågar komma till kyrkan, kanske ville komma hit men inte har vågat därför att du har känt dig så sänkt av livet och sänkt av dina omständigheter, då talar Herren till dig just nu att du ska ta av dig den där manteln av skam, ta av dig den där manteln av skuld, därför att Herren löser dig från din synd. Hör vad jag säger nu. Herren löser dig från den där synden. Det som du tror är det yttersta. Det som du kanske tänker, jag har syndat mot den helige ande och Fadern vill jag aldrig mer se mig. Gud vill inte ta emot mig. Du skulle aldrig tänka så om du hade gjort den synden. Faderns famn är öppen. Han står med öppen famn just nu och han säger kom, kom, kom. Så låt oss bara öppna upp den här platsen för förbön. Och är det så att du är här ikväll och du kanske aldrig tagit emot Herren och du tänker att finns det någon väg för mig? Jag kan inte ens de här begreppen om förlåtelse och försoning och korset. Och du känner mig, jag vill ha det här livet. Då kan du komma fram du också. Så finns det pastorer, förebedare. Du kan komma till den här sidan. Så ska vi leda dig och hjälpa dig in i att be för dig. Be en frälsningsbön så att du kan få komma till Herren. Låt oss bara avsluta den här gudstjänsten och bara tacka Herren. Herre, vi tackar dig, vi prisar dig. Vi tackar dig Herre för din nåd som flödar över den här platsen. Vi prisar dig för det verk som du gör i oss, var och en Herre. Och de människor som söker förbön just nu. Tackar dig för att det här får vara en helig plats Herre. Där synder lyfts av, där synder blir förlåtna. Där människors hjärtan vänds till dig Herre.
Där mörker blir till ljus, Herre. Där hopplöshet blir till tro, Herre. Där utanförskap blir till en omfamning ifrån dig, Herre. Vi prisar dig. Vi tackar dig för det. I Jesu namn. I Jesu namn. I Jesu namn. Ska vi också tacka Sebastian för den här predikan. Bara låt oss ge Herren en applåd för den tjänst som han har ställt Sebastian i. Jag är så stolt för att få vara Sebastians pastor. Han är en sån otroligt dyrbar vän till mig. Hans hjärta är så öppet. Och så låt oss verkligen ta emot de gåvor som Herren sänder till oss här. Och som predikar för oss och delar sitt hjärta med oss. Nu avslutar vi den här gudstjänsten. Varit med oss. Jag hoppas att predikan har talat till dig. Den talade i alla fall till mig. Absolut. Och om du känner att Gud har talat till dig idag och du vill få förbön eller lyfta någonting och du inte har någon runt omkring dig som kan be för dig nu, så skicka gärna ett mejl till oss så ber vi för dig. Annars är det bara att lägga dig i Guds händer. Han är där med dig just nu. Så härligt att få höra Sebastian. Det är så rått, så ärligt och så äkta, verkligen. Precis, och han har ju verkligen ett budskap till oss som många av oss har ju varit i kyrkan och i frikyrkan väldigt, väldigt länge. Och han kommer ju helt från utsidan och möter vår kultur och vår ideal och ser vart det inte funkar för en människa som har den ballasten han har. Och ibland så gudificerar vi våra ideal när det egentligen bara handlar om en kultur som har satt sig i kyrkan. Och så gör vi tröskeln väldigt hög för en människa som ska komma in i Guds rike. Jag tror det är jätteviktigt att vi får höra sådana här budskap. Ja, just det han säger, att i Guds rike så finns det plats med många som inte får plats med församlingen. Precis. Det är ju någonting att ta till sig, verkligen. Ja. Men vi ska prata lite mer om Sebastian och hans tjänst med Heart. Vi har ett par människor som jobbar med Heart på olika områden som vi ska prata lite med. Vilka är det, Rune? Ja, vi har Kenneth Lindqvist med oss som har jobbat väldigt nära Sebastian. Egentligen sedan Sebastian började i sin tjänst. Och så ska vi också möta Kari Borgsö som är min kära fru. Som då leder Barmhärtighetens hus. Som Sebastian lite omtalar som det som räddade honom från att bli en sån här jetset-predikant. Och kom lite ned på jorden igen och in i den verkligheten som Gud har kallat honom till. Så vi kan väl egentligen bara bjuda dem in, ska vi det? Absolut. Så, underbart. Vi har talat lite om det budskapet som Sebastian har delat. Och ni jobbar ju väldigt, båda två väldigt nära på Sebastian. Och känner ju liksom det som är hans hjärta. Men även också på vilket sätt han känt tar sig uttryck här i Sverige då. Så vad skulle ni säga om det vi har hört idag? Om vi skulle börja med dig, Kenneth. Ja, väldigt starkt med titel med Kärlekens väg. Och det är ju verkligen det vi har fått som gåva. Bara blivit så älskad av Jesus. Oavsett vad man har gått igenom i livet så finns det förlåtelse, det finns försoning. För Jesus har gjort det. Han har öppnat den vägen, kärlekens väg. Och det är underbart. Men du har ju sett Sebastian nära på i väldigt många år. Hur många år har ni jobbat tillsammans? Sen 2017. Jag ringde 2016 första gången och bjöd honom ner till Göteborg. Och 2017 träffades vi första gången. Och har rest runt tillsammans i det här landet. Och fått se vad Jesus gör i så många människors liv. Men nu har ju han delat lite av det som är hans hjärta. Och på vilket sätt skulle du kunna beskriva det här med kärlekens väg ifrån vad du har sett i hans liv då? Nej, men det finns upprättelse. Att oavsett vad man har gått igenom i sitt liv så är ingenting så omöjligt för svårt för Gud att resa upp och få se Sebastian och den tjänst och kallelse han har över sitt liv är ju helt fantastiskt. Och
Och det är många som kan se det i hans ögon som frågar, vad är det som har hänt med Sebastian? Vad är det som har hänt med dig? Och de kommer fram och frågar. Och då får de få höra, det är Jesus. Jesus har gjort det här i mitt liv. Och det är det vi vill förmedla, det Jesus har gjort i alla våra liv. Alla våra liv, att förmedla det goda budskapet. Om att det finns frälsning, det finns förlåtelse, det finns nåd. Så bra. Yes, och Kari, du jobbar ju med Barmhärtighetens hus där brustna tjejer får komma och få omslutas av bara en miljö där Guds kärlek verkar. Kan du berätta lite om ert arbete? Absolut. Barmhärtighetens hus är ju ett hem för unga kvinnor som kommer från missbruk. Och det är mycket psykisk ohälsa också kring ett missbruk. Tjejer och kvinnor är gärna extra utsatta i missbrukssituationen som kommer ifrån. Så att det här hemmet är ju en dröm som Sebastian har haft. En vision han fick också från Herren att starta. För inte liksom... Det är bra att kunna predika evangeliet och krama och be för dem. Men alltså vad de behöver är ju en upprättelse som kan ta tid också. Alltså hela sår. Det är ju brustna människor som har varit med om traumatiska saker. Både innan missbruk men också i missbruket. Och få ha ett tryggt hem. Där de får landa och känna att de kan ta emot. Våga och börja öppna. Ta emot Guds kärlek, få läkedom för sina sår, ta emot förlåtelse, både för egna synder men också förlåta de som har också gjort saker mot dem. Det är ju en väg att gå, men det är sån en otrolig kärlek och, alltså, att få möta. Alltså, det är det här som Sebbe pratar om. Alltså, det genomsyrar ju också Barmhärtighetens hus väldigt mycket. Det är liksom, kom till Guds kärleksfamn. Alltså vi ska inte springa ifrån Gud när vi har gjort något galet, när vi mår dåligt. Och det gäller oss alla, vi som har varit kristna länge också. Vi ska inte springa ifrån Gud när vi har syndat eller inte sträcker till eller känner oss good enough. Vi ska ju springa till pappa Gud, eller hur? Och bara, pappa, kom ta emot dig. Och i den famnen så finns upprättelse och kärlek. Och det upplever jag att vi får vara på Barmhärtighetens hus, locka dem in i pappa Guds famn. Ja. Yes, underbart. Hur var det du började arbeta där och vad är din roll i Barmhärtighetens hus? Jag är föreståndare då på Barmhärtighetens hus, så att jag fick ju frågan om att vara projektledare rakt av, uppstarta upp då. Men vi är ju ett helt team som gör det här tillsammans och det är fantastiska medarbetare. Det är ju mycket Kenneth och Hart, alltså vi har ju stått tillsammans väldigt i uppstarten. Sebastian var där väldigt mycket i början och drog in hela Hart där. Och, nu står ju Barmhärtighetens hus efter mer än ett år nu. Vi öppnade ju förra april, förra året. Nu känner vi att vi står liksom på benen och vi har liksom satt... Vi har kommit dit vi har önskat att vara. Det känns fantastiskt. Vi har lång väg att gå kvar. Vi har mycket att göra. Men det är fantastiskt. Kul. Superhärligt att se också att det Sebastian pratar om, just det här att nå ut till brustna människor och människor som kanske inte får plats i församlingen eller församlingen inte kan ta hand om dem på det sättet. Att det finns en plats där de får komma och möta Guds kärlek och möta Guds nåd. Så underbart att ni gör det här arbetet, verkligen. Så härligt. Så bra. Jag skulle gärna vilja att vi också nämnde lite grann om vad som ligger framför nu för Heart. Jag vet till exempel att ni har en stor kampanj på gång i Stockholm. Skulle du kunna berätta lite grann om de här bitarna? Som sagt, vi har ju någonting som heter Det finns hopp som kommer framför nu. Och det är inte bara Heart, utan det är inte en Heart-grej, utan det är tillsammans med kyrkorna i staden. Nu i Stockholm 2023 i mars då, där vi vill bjuda in till en plats av det som vi har fått höra ikväll, att det finns en väg. Det finns en väg och det finns en väg ut från det destruktiva liv eller det mörker som man sitter i, att komma till en plats och få höra att det finns hopp i den här tiden och att få göra det i Stockholm. Och i de andra platserna som vi haft, det finns hopp. Vi är bara så tacksamma över att få
och med en förväntan att ja, vad Gud ska göra i Stockholm 2023. Men vi smygstartar redan under hösten här med lite mindre kampanjer som det kommer komma mer information om inför satsningen då. Kan du säga någonting om vilken plats ni har eller? Vi kommer vara i Philadelphia kyrkan och i Santa Clara kyrkan då. Nu har jag inte datumen i huvudet men det kommer mer information framöver här så. Var hittar man informationen om man vill läsa mer om de här kampanjerna? På heartofevangelism.com. Jättebra. Och som ni hörde här är stora arbeten och det är nya arbeten. De behöver bäras i bön och de behöver stöd. Så backa gärna upp det här arbetet. Finns det någonstans där man kan läsa mer om Barmhärtighetens hus också och ert arbete? Precis, vi har en egen hemsida, barmhärtighetenshus.se. Där kan man också göra ansökan om man har i behov av att få hjälp och plats och så. Och där kan man också läsa om hur vi driver vår verksamhet lite och så. Så det finns information att få. Jättebra, så lyft det här i bön. Gå gärna in på hemsidan, det var heartofevangelism.se eller kom. Och barmhärtighetenshus.se så kan du läsa mer om arbetet. Som Kari säger, om du behöver hjälp så finns det möjlighet att ansöka där. Och häng med i att bära det här arbetet verkligen. Yes. Väldigt, väldigt bra. Men då kan vi säga tack till Kenneth och tack till Kari att ni ställde upp. Väldigt, väldigt härligt. Tack ska ni ha. Så... lovsangen fortsätter här nere. Det är folk som får förbön fortfarande. Många som är framme än. Det är ett härligt förbönsteam som tar emot människor där. Jag hoppas att du också kan ta del av Guds ande, Guds närvaro där du sitter. Och vi skulle väldigt gärna bara vilja be för dig nu innan vi går mot avslut i sändningen. Från vår sida i alla fall. Så, och det finns människor där ute som känner igen det Sebastian har talat om. Det finns smärta i förhållande till att känna att man inte räcker till. Det finns en smärta i förhållande till att man inte känner sig god nog för Gud. Och man plågas av sina misstag och djävulen har snott glädjen ifrån dig. Och du har väldigt svårt att bara kunna ta till dig av Guds omfamnande och nådefulla kärlek utan att det här ligger som ett filter konstant. Och nu ska Theo och jag, vi ska be för dig. Och du ska släppa taget i den här känslan att du inte duger. För det handlar aldrig, det har aldrig handlat om dig eller mig. Det handlar om att Jesus och det han har gjort duger. Och vi kan inte ta emot det här på något annat sätt än bara genom nåd. Att det är någonting som vi oss själva inte förtjänar. Det vilar på Jesu verk på Golgata kors. Och vi måste bara kapitulera inför det faktum att vi aldrig i oss själva blir fullkomliga. Och att ett litet fall eller ett stort fall egentligen inte gör någon större skillnad. Vi kan inte jämföra oss med varandra. Det lilla som det stora skulle i oss själva diskvalificera oss från Guds nåd. Och vi måste alla bara acceptera att så är det. Så nu, Fader, i Jesu namn så ber vi för dessa människor som är där ute, Herre. Tack att du ser dem som sitter där. Du ser de som har gått länge med dig, Fader, men som inte har den här glädjen, tryggheten, vilan i sina liv där de känner på riktigt att Gud säger till dem att du är den bästa. Ja, Fader, vi bara ber om att du nu når fram till dem nu här och raserar dessa väggar, dessa murar av fördömelse, av känsla av otillräcklighet och skam, Herre. Vi tar auktoritet över allt detta nu i Jesu namn och bara ber om en beröring av människor där ute. Herren säger fibromyalgi. Åh Gud, du bara rör vid människor som har smärta i kroppen, Herre. Åh, du som har smärta i dina leder. Åh, i Jesu namn talar vi legedom till dig i Jesu namn. Åh, Fader, jag bara tackar dig för det. Jag ser att det finns en person som har problem i den nedre delen av tandgarden. Och Herren ska röra vid dina tänder nu och ditt tandkött nu. Röra vid nedre delen av käken. I Jesu namn. Rör vid denna person nu, Fader, i Jesu namn.
ser också en person som har problem uppe i ett näsborre, om det är någon form av eksem eller sopp eller svamp eller någonting som har satt sig där uppe. I Jesu namn så ber vi, Fader, om legedom till all form av infektion och vad det skulle kunna vara där i det ena näsborret. Legedom, Fader, i Jesu namn. Låt Guds ande röra vid dig nu. I Jesu namn, helige ande, kom över dem. Ser också att det är en person som har problem med örat, är för tätt. Och jag bara ber om att du öppnar det örat nu, Fader, och botar denna människa. I Jesu namn. I Jesu namn. Och Herre, jag ber också om det är någon som känner sig övertygad att nej, men det har smygit in hårdhet i mitt hjärta, det har smygit in stolthet, och du bara leder dem till omvändelse just nu, heligande. Tack dig för att det finns ingen fördömelse, Herre, men du leder oss till omvändelse. Så jag bara ber, heligande, du bara ta tag i den personen just nu, Herre, och mjukgör det i hjärtat, Herre, som har blivit hårt, Herre. Jag tackar dig, Fader, för att kärlekens väg, den är mjuk av hjärtat, Herre. Så jag tackar dig, Fader, för att du kan ta ett stenhjärta och skapa ett hjärta av kött, Herre. Jag tackar dig, Fader, för att det är inte lätt nödvändigtvis, men när vi omvänder oss så är det lätt, Herre, för dig att skapa ett nytt hjärta i oss, Herre. Jag tackar dig, Fader, för att du bara leder människor, Herre, till omvändelse. Heliga ande, dra på människors hjärtan, Herre. Jag tackar dig, Fader, för det i Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Fantastisk. Ja, det är helt underbart. Som sagt, den här ljuvliga lovsangen är fortfarande bara igång här. Så att vi kommer att avsluta nu ifrån studion. Bara kort påminna om programmet imorgon. Det börjar 10 här med Mats Ola Isol. Och sen så har vi en highlight mission där Christian Åkerhjelm ska ta oss på en resa genom vårt missionsarbete på eftermiddagen. Och så kommer vi till att ha Brandy Carano. En fantastisk fyrverkeri av en härlig tjej och predikant som bor med sin man och bygger församling i Barcelona. Du kommer inte att bli besviken. Så en underbar dag som väntar oss i morgon. Och du är hjärtligt välkommen såklart att delta med oss i den. Och med det så vill vi bara tacka för oss här, Thea och jag. Och tillbaka till stora salen och den underbara lovsangen som vi har bakom oss. Gud välsigna er.